Djurgården tog emot det syrianska på Råsunda. 8149 kom för att se den här matchen mellan två lag som krigar i botten. Skiljer bara 4 poäng. Djurgården på en 15:e plats. Syrianska på en 13:e. Och det var gästerna syrianska som skapade den första möjligheten. Imad Satara, självbollen från Kebasisej, spelar över till Charbel Thomas som nyper till Pademba Touray. Kan stöta ut den här till en resultatlös hörna. Två lag som saknade viktiga kuggar. Hemmalaget Johan Oremo febersjuk strax innan match och Daniel Sjölund avstängd. Syrianska sen tidigare Johan Aning, Abgar Barsom och även Peter EJ på skadelistan dessutom avstängningar då. Djurgården tog dock ledningen i den 13:e minuten. Christer Josef gör sitt andra mål för säsongen. Framspelad av Filip Hellqvist. Första passningen kommer från Mattias Jonsson. Fin stöt där och Hellqvist nyttjar att målvakten Frielsson är ute på äventyr. Och Josef gör mål för andra matchen i följd. Och Djurgården har hittat formen, slog ju Göteborg senast med hela 4-0. Slutet på första halvleken. Jonsson tittar upp en utsida, hittar in till Emil Bergström som sätter nicken rakt på Frielsson. Bergström fick gå in centralt och täcka upp för avstängde Daniel Sjölund. Det blev skador också för båda lagen. David Durmas och Joel Riddes fick lämna plan för Djurgården och för syrianska med lite nytt folk. Straffspark i den 65:e minuten. Omar Javo river ner Josef. Och inte nog med att det blir straff. Javo får också rött kort, frilägesutvisning. Frielsson åker på en riktigt tuff smäll i den här situationen. Och det blir ett avbrott på ett par minuter. En man mindre, underläge med 1-0 och straff emot sig. Det är vad som väntar för syrianska. Jona Toivio, hur säker som helst, rullar in 2-0 och sitt andra mål för säsongen också. Och här hade Djurgården kopplat ett riktigt grepp av matchen. Syrianska hade svårt att hota ett Djurgården som spelade bra försvarsspel och det uppskattade statsministern Fredrik Reinfeldt, djurgårdare som är bekant. Skönt också för Toivio att få rulla in den där. 74:e minuten så Djurgården trycker på och här kommer spiken i kistan. Hellqvist söker ett instick mot Rajalaxo. Det är en brytning och där dyker Petter Gustafsson upp och trycker in sitt första mål för säsongen. Djurgården leder då med 3-0. Petter Gustafsson kom in istället för skadade lagkaptenen Joel Riddes efter 33 minuters spel. Och det var ju ett lyckat byte då för Magnus Persson och Djurgården som nu har imponerat med 7 mål på de två senaste matcherna och inte släppt in ett enda. Andra raka segern för Djurgården och går förbi nu Mjällby upp på kvalplats. Syrianska kvar på en 13:e.